En låda med en sten i väger 8 hektogram. I en annan låda av samma slag finns en 3 gånger så tung sten. Den lådan väger 2 kilogram. Hur mycket väger lådan när den är tung? Så lådan adderar med sten är lika med 8 hektogram. Okej? Okay. Och sen låda igen adderar med 3 gånger sten. Därför är det 3 gånger. Och då har vi 20 hektogram. Den här är ju 20 hektogram. Så lådan utan sten, den är tung. Okej? Så om vi tänker att lådan, skriver jag låda, är lika med x och sten är lika med y. Så skriver vi en ekonsystem då. Vi har x adderat med y är lika med 8. Och sen har vi x fortfarande adderat med 3x är lika med 20. Det x är ju när den är tung. Lådan är tung. Så vi har ekvation 1 här och ekvation 2 här. Jag ska lösa den med ersättningsmetoden. Självklart ni kan lösa den också med med grafisk lösning. Men jag löser den med ersättningsmetoden. Jag såg att det var fel där. 3y ska det vara. Sten är ju i. Okej? Okay? Då säger vi så. Vi börjar med ekvation 1. Så har vi x adderat med y är lika med 8. Jag löser y. Eller jag kan lösa x också. Det gör ingenting. Men vi är mer vana att lösa y. Så jag tar med minus x där. Så y är lika med 8 subtraherat med x. Det betyder nu är att den här y är lika med 8 minus x. Så jag kan ersätta den med y där. Då så. Nu kommer jag använda tvåan här. X adderar med 3y är lika med 20. Sorry. X adderar med 3 multiplicerar med 8 minus x. Jag ersätts den. 20. Jag ska multiplicera båda med 8 och negativ x. Så har jag x adderat med 24. Subtra med 3x är lika med 20. Så har vi minus 24 där. Minus 24. Då har vi negativ 2x är lika med negativ 4. Där har vi negativ 2. Negativ 2. Så får vi x är lika med 2. Så svar här nu. X är ju låda. Så har vi 2 hektogram. Vi behöver inte ens veta vad stenen, hur mycket den väger. Det viktigaste är att vi vet att 2 hektogram är för lådan.